Idag så ska vi fixa min ratt på min E90. Den är trasig, den är sliten och den har en del imperfektioner. Så därför ska vi om den till Alcantara. Och det krävs en hel del nål och tråd och sy och grejer. Så det här kommer antagligen bli kaos. Jag har aldrig gjort det förut, men vi försöker. Så nu kör vi. Här har vi min gamla ratt och som du ser så ser den ganska bra ut på den här sidan. Jag har redan en M-Sport ratt. Men den har en hel del imperfektioner. Som du kan se här så är den alldeles spredd. Och på den här sidan är den också alldeles nött och helt utsliten. Men på den här sidan så ser den ganska skit ut. På den här sidan ser den ganska bra ut. Så därför har jag ett helt kit av sygrejer och andra grejer som vi ska använda. Så här har vi lite tejp, en fingerborg, tråd och en... No way att man fick med en fingerborg. Man fick faktiskt med en fingerborg, det känns lite sjukt. Men, och en liten plast fiskeben av något slag för att vi ska kunna pilla in den här under. Men jag ska också skicka iväg den här delen till lackeraren och få den omlackerad, för den har lite stryk och tar lite skada på vänster sidan. Så ska jag ge den till lackeraren. De ska lackera om den så att den blir ren och fin. Så steg nummer ett är att vi tar av den här för att lättare kunna sätta på den här på ratten. Det här är det här är våran Alcantara som ska sitta på ratten istället för lädret. Och vi har också en riktigt nice klockan 12 stripe. Sen den här är en damask som vi ska sätta på här. För att vi fick den. Han var bärgare på stället du köpte den på. Ja, han var schysst. Det var lite förseningar. Men alltså, då kommer vi behöva dra loss den här på samma sätt som vi sätter på den. Men den här kommer vara ganska lätt. Vi måste bara lista ut hur vi sätter fast den här i gamla ramen. Men att få loss den. Ja, det kanske blir något sånt. För att få loss den här, det är bara att... Oj. There you go. Den tar vi bort på sådär sätt. Och sen så ska den här på något sätt på den här ramen. Så det kanske blir att vi på något sätt måste pilla bort och skära ut den gamla. Limma fast och få dit den nya över här. Om man inte bara kan limma fast den över den gamla. Nej, det vill vi inte göra. Vi listar ut det här på något sätt sen. Men nu fokuserar vi på den här. Så steg ett av med den här. Och det sitter 1, 2, 3 skruvar här bak för att kunna få bort plasthöljet. Så nu kör vi. Det här är rätt storlek. Jag vet inte. Vi måste hitta vilken storlek på. Bara kunna ta bort kåpan som skyddar ratten och som sitter under ratten som jag ska skicka vidare till lackeraren, så var jag först tvungen att ta bort 3 skruvar som sitter fast med en Torx. Och det här skruvar bort från baksidan av ratten. Jag minns tyvärr inte exakt storlek, men det var i alla fall en Torx vit, eller om den var gul ser det ut som. Minns inte storleken på den, men så såg den i alla fall ut för mig. Och det var inga större konstigheter med att försöka få in Torxen bakom ratten, vilket var lite krångligt så vi fick vrida och hålla på. Men det kommer in och hela grejen kommer loss. Därefter så är det bara att försöka dra ut den utan att skada någonting. Nu ska skruvarna vara urskruvade och nu handlar det om att bara kunna få ut den här ur. Bort från bilen på ett bra sätt. Så, då ska den här lämnas till lackeraren. Så kan den toucha upp den här skiten och fixa den. Om man lämnar den till lackeraren så vet man att det blir 10 av 10 jobb. Och de skulle typ ha inga kronor alls för att fixa det. Så det kan vara värt det, tycker jag. Och nu är det också lättare för oss att kunna dra över det här överdraget. Vissa väljer dock att dra bort det gamla och sen sätta över det. Men jag tror bara sätter över det här så att vi har original under. Jag tror jag löste det nu. Efter att jag då hade läst igenom de här instruktionerna jättenoga som män ofta brukar göra, så var det dags för mig att försöka få på den här på ett ungefärligt sätt där det ser ut som att den sitter rätt och bra. Därefter använde jag faktiskt ett snöre och drog det längs krysset, eller man ska säga korset, på BMW-loggan upp till klockan 12. Ringen, det här blåa strecket, för att se till att allting faktiskt satt rakt. Och sen så använde jag ett vattenpass lite snabbt, men vattenpasset var lite krångligt att använda, så jag gick på ögonmått och sen med hjälp av tråden för att se till att allting verkligen satt rätt på mitten. Därefter var det dags att sätta ut dubbelhäftande tejp på baksidan av det här överdraget, om man kan säga, för att se till att det verkligen stannar på rätt ställe även när man knyter, för där måste man dra åt lite hårt, så det riskerar att det kanske flyttar på någonting. Så du sätter dubbelhäftande tejp runt om hela grejen, se till att inte sätta det precis på kanten av materialet, men bara någon eller några millimeter in från kanten så att det här verkligen sitter på rätt. Därefter var det dags att trycka fast all dubbelhäftande tejp och börja övergå till nästa steg där det handlar om att faktiskt börja sy.
on coming back to you. Even when the road gets tough, you're enough. I don't know how I deserve you. You know I'll always keep on coming back to you, back to you. När det väl äntligen var dags för att sy så vet jag inte exakt hur jag sydde, men Emma visade mig hur man gjorde så hon fick ta första passet. Man skulle typ sy ena sidan och sen hoppa över till andra sidan och skippa en av de här looparna för att få till ett snyggt typ såhär zigzag-mönster, vilket jag inte riktigt förstod mig på exakt, men det blev snyggt blev det. Och jag lyckades göra det själv också, så Emma körde med första skiftet, körde hela botten, sen fick jag köra översidan av ratten och därefter så eldade vi också lite för att se till att tråden verkligen trådar upp sig och inte kommer loss av sig själv. Så där, här har vi ett helt nytt, fräscht, fint, en fin ratt. Det är lite svårt att se för att det är någorlunda mörkt nu, men det är väl nice och jag är extremt nöjd med hur det här kommer ut. Alcantara runt hela ratten ser riktigt bra ut. Och så har vi klockan 12 här uppe som är i linje, så jag är skitnöjd. Det här ser jättebra ut. Nu måste jag dock vänta på kåpan som jag ska måla om och skicka iväg till lackeraren innan vi sätter på den igen. Men måste vi lista ut hur de här grejerna går på. Men ratten är klar, så det är riktigt jävla nice. Job well done. Och innan jag glömmer det så ska jag inte heller glömma att använda den här lilla fiskbensaken och peta in alla små kanter på den här innanför trimmen på ratten så att den inte syns och vi har en nice ratt all in all. Tjena på er. Nu har vi äntligen fått tillbaka våran kåpa till ratten. Och så idag, eller nu, efter vi har sytt på den här och det blev skitbra, så ska vi ha två saker. Ett, vi ska sätta tillbaka den här. För att den passade, den jag fick med passade inte, så vi sliter av min Xbox-knopp så där. Sätter på den här igen. Sätter den på igen och nu ska vi sätta på den här så att ratten blir komplett och fin och nice och allt vad det är. In med den här under. Jag vet inte ens hur den här gick på från början. Sådär. Så upp där. Någonting i den där stilen ser ut att vara. Nej, jag måste skruva på den på baksidan. Så nu är det dags att jag ska skruva på den här på baksidan. Sätta ihop allting igen. Den ser väldigt mycket svartare ut än den var innan. Så det är bra. Det är bra. Så nu är jag på. Nej. Vad var det där? En skruv. I alla fall. Nu sitter den här. Nu ska den bara skruvas på. Och jag blev faktiskt väldigt nöjd med det här. Hela ratten känns verkligen 100 gånger bättre än vad jag gjorde innan. Ser jättenice ut. Jättefin och schysst. Där har ni det hörni. Nu har vi sytt. Nu har vi satt på den här. Och det var så man gjorde om ratten från gammal sliten skit till Alcantara. Stort tack till mig och stort tack till Emma. Idag så ska vi fixa min trasiga och fula ratt på min BMW 90 från läder till Alcantara. Slöj.